Där bilen släppfältet, de är iväg i V86-3. Jämn inledning invändigt nummer 1, Chill Out Joe. Här kommer mitt i banan 3, Kaiser Håleryd. 3, Kaiser Håleryd till ledningen. Galopp för nummer 6, Heather Bound. Galopp längre ner, 7, Punk Pale. 3, Kaiser Håleryd i ledningen när vi strax går ur den första kurvan. I rygg på ledaren följer 1, Chill Out Joe. Framåt först i andra spår, nummer 2, Sammy's Who I Am. Har bakom sig som tvåa i andra spår nummer 10, Gil Vielinga. Via tredje avancerar 5, Rush Light Face. 500 meter på 17,6. Då är nummer 2, Sammy's Who I Am, som tar över från 3, Kaiser Håleryd. Fram utvändigt om ledaren 5, Rush Light Face. Dessa två strider lite där framme. Nummer 2, Sammy's Who I Am, har behållit ledningen med 5, Rush Light Face på utsidan i rygg på ledaren 3, Kaiser Håleryd. Andra utvändigt har 10, Gil Vielinga, som tredje på innen följer 1, Chill Out Joe. Ledande 2, Sammy's Who I Am, på väg ur den andra svängen upp mot 1000 meters passeringen. Leder med 5, Rush Light Face utvändigt, varvet på 16,6. Längre ner i andra spår som 3, nummer 12, Back Online. Som 4 på innen nummer 9, Un Adri Master, följde bakom av 8, Berga Bricken i 50 invändigt. Strax ut på den sista bort till långsidan, drygt 800 meter kvar till mål. Nummer 2, Sammy's Who I Am, i dryga längre.
skador man kan uppleva som hästägare, så känns det som att ni har upplevt dem alla de sista 7 minuterna. Ja, det får nog säga, från förtvivlan till hopp och seger. Nej, grymt faktiskt. Ja, bra. Grattis. Tack, tack. Och Jakob Smith kommer upp och vinna. Ni får stå kvar här, mina herrar. Fasen. Jakob Smith som har vunnit ett lopp de senaste 5 åren i alla fall. Nu får vi prata först och krama sen här, Jakob. Grattis. Tack. Hur mår du? Bra, bra. Mycket bra. Hur mådde du innan det här? Innan loppet, eller vad? Ja, när du stod med banveterinären och inspekterade hästens huvud? Jag mådde väl bra. Hästen mådde också bra, men han varit lite fel upp till bilen. Bilen rullade inte riktigt på noll, så det varit lite jobbigt. Hur gick det i loppet sen då? Det var bara att köra. Var det? Ja. Han tyckte inte att jag skulle trycka så hårt, men han skulle inte öppna på 17 första fem, så då körde vi. Han är ju stark. Rickard sa snällt lopp, men jag körde. Du var proppet ner? Jag tänkte när det kom någon på stretchen där lite fort, va? Men han är ju stark så sett, så att jag tänkte att vi hoppas att han håller hela vägen. Hur kul var det här? Jättekul. Jag vinner ju inte så ofta, så det är klart det är kul. Grattis. Tack. Sammy Soye, man glädjer många när han vinner den första omgången i Knutsson Rising Star Cup, vår nya lärlingsserie här på Åbytravet. Knutsson Trottning managerar de fina hängstarna Centurion ATM och Sebastian K. Och det är ju Hemi Trottning HB och Mattias Hallberg som äger Sammy Soye. Strax segerreflering då av Sammy Soye. Vi kommer att få lämna över till Solvalla. Och den fjärde avdelningen direkt här, så återkommer vi med odds och spelsiffror efter det. Vi har startbilen alldeles strax i rörelse. Ulf Olsson.